Jag heter Gunnar Holsten och jag är hemma härifrån hittills. Jag har varit här på Solglimten, ja det blir snart 4 år också. Och här var vi först, min fru var med också i 2 år innan hon då avled. Och här anser jag att vi har det bra mycket. Vi har en stor frihet, vi får vandra ut och gå hem, och i synnerhet då för mig som bor här på Hittis eller har mitt hem på Hittis, så kan jag, när jag känner och det går bra att gå, så kan jag gå hem, fast där det är ungefär 1,5 kilometer att gå dit hem och sen tillbaks. Men tills vidare har det gått bra, och det är en omväxling också.